Vad tycker du om temperaturen, Edvin? Det är kallt! Det är askallt! Och det betyder att det är kallt, och när det är kallt så är det dags för gris. Så jag och Edvin har varit och pratat med Mille nu och fått tips. Vad är det bästa tipset för att fånga stor? Ja, det är när man ska ha gris, så då måste man ha på sig tjocka stövlar, stora beten och så är det bara ut och ta dem. Mycket kaffe och bullar med bara. Nu har vi tipset. Nu ska jag och Edvin åka upp till Bergefossen och där ska vi ta stora gäddor förhoppningsvis. Största grisen. Så häng med, så ses vi, Mille. Ja, det gör vi. Han ska filma Skitfiske på er. Tack! Han ska filma Fly vs Jerk. Första kastet. Nu tar vi PB här. Det var sjukt! Vilken larra! Det är hur mycket öring som helst. Det är typ stim av öring. Det är en gädda! Detta är det sjukaste fisket jag haft. Första morgonen här och jag är riktigt taggad. Är du taggad, Edvin, där inne? Ja, han är jättetaggad, hör ni. Nu går vi ut och kollar hur vädret ser ut här. Och jag tror vi stänger igen. Fy! Det är snö på marken. Nej, är det det? Mycket snö. Jag trodde du skämtade med mig. Vad är det här, Tobbe? Vad har vi gett oss in på för någonting? Kommer vi ens klara och liksom fiska i snö? Och med mig så har vi också Filip här som vi fiskade lax här för något halvår sedan. Men då är det lite bättre väder om man säger så. Ja, något. Nu är det ju så kallt så att det är inte vad man ska ta vägen alltså. Ni anar inte hur taggade jag varit de senaste dagarna på att åka upp hit. Just nu är vi i Bergefossen och vi ska inte fiska lax, vi ska fiska gädda och lite öring. Men det är så att här uppe får man egentligen inte fiska gädda, men vi har fått specialtillstånd och det betyder att gäddorna här uppe är i stort sett orörda. Det är typ ingen som fiskar på dem och det betyder att det kan finnas jättestora gäddor här som äter stora laxar och stora öringar och annan vitfisk som är här inne. Alltså jag tror med lite flyt så kan vi få en riktigt stor gädda. Den enda nackdelen idag, det är vädret. Vi kommer upp hit och sen är det svinkallt, blåsigt nord. Alltså det kommer inte bli lätt idag. Ja, det är ju inte optimalt väder, det måste jag ju säga att det inte är. Det är liksom så här 0-gradigt, någon plusgrad kanske. Och så är det starka vindar så det känns som det är 20 minus ungefär. Och det är liksom vitt på backen, det har varit snö i natt och ja, det är ju... Man är inte van vid sånt här kallt väder nu när man åkte upp hit alltså. Jag tror jag går in i stugan igen. Nej, jag vill ha gris! Så nu ska vi åka bort i rampen här, lägga i båten och... Ja, det här kommer bli sjukt alltså. Och med oss idag, som jag visade innan, har vi vår fiskeguide här som vi hade när vi fiskade lax, nämligen Filip. Jag tänker, han var ju så himla bra guide på lax, så han kan ju detta vattnet utan och innantill, så då kan han hjälpa oss att fånga lite fina gäddor också. Det är tanken. Nu tar vi rampar i innan jag börjar frysa ihjäl. Det finns ju liksom ingen riktig sån här ramp här utan vi har fått backa ner på en sån här grusstrand här, men det gick ju bra. Det är väldigt strömt i älven här så man får hålla hårt i båten så han inte flyger med. Det här kan nog bli en liten utmaning. Ni ser, där nere, det var där som vi fiskade lax i somras. Och vi trodde att det skulle vara ett jättebra bakvatten här. Och det är ändå ett litet bakvatten, men det är lite mer ström än vi trodde. Så här är gäddorna, det är 8,8 grader vattnet. Och när det är ganska kallt i vattnet så vill inte gäddorna stå i strömmen, utan det måste verkligen vara still vatten. Och jag tror att det kanske är lite för strömt här. Men det är egentligen bara att testa och så får vi se om det hugger. Det är ju knappt så jag måste visa vad jag ska börja med, för det här börjar ju bli en vanligt att jag börjar med den här fatnosen i sikfärgen. Men det är ju så att här går det ju faktiskt väldigt mycket sik och små havsöringar. Så den här färgen, den tror jag verkligen på här. Den här kommer leverera. Och jag tänker lite så att om Edvin börjar med ett ganska långt men smalt bete så kör med en sån här bete, en Hooligan Rouge som har lite bredare profil. Men såklart i samma färg, för den bästa färgen, sikfärg. Faktiskt så släpper de ut sik här. De odlar sik på fiskodlingen och släpper ut. Så de måste ju älska sikfärg här. Gäddorna bara går runt och käkar sik hela dagarna. Och stora laxar och öringar och brax och och blir tjocka. Och mött och smolt.
Ja, nu är det ju egentligen riktigt bra öringsfiske, ja, säsong för det. Och då tänkte jag faktiskt prova lite öring medan Edvin och Tobias kör lite gädda. Så prova lite olika saker. Nu hoppas jag att detta ställe kommer leverera PB till mig. Ett riktigt nytt PB på gädda. Jag tror det har potential. Jag bara hoppas att vi hittar vad de är och att de är huggvilliga. Nu är det dags. Fan, det här är spännande. Första kastet. Nu tar vi PB här. 17,7. Det är ju så att när man kommer till ett nytt vatten så måste man testa sig runt. Så här ser vi att det är 6 meter på lodet. Vi har även sett en hel del öring eller lax som ser man runt där nere på botten. Så jag har bytt från Hooligan till en sån här fat nose med en 25 gram skalle. För att den riktigt ska sjunka ner ända ner till botten här. För vi märker att det är ganska strömt här. Och gäddorna går inte upp och stiger tror jag inte, utan de står nog på botten om det nu är mycket gädda här. Och nu är det en fin öring där. Så nu plockar jag bara fram en sån här Enwood-stinger och ger klockrent på stora gäddor. Fått flera fina på denna och det har liksom aldrig varit några problem med den. Bara ta bort fjäderringen eftersom jag har ett flexel på, 25 gram. Sätter på den sådär. I med krokarna. Och sen är jag redo att fånga en gädda. Oj, titta på lodet nu, vad mycket fisk. Det är ju helt klart mycket fisk här. Sen är bara frågan hur mycket gädda som simmar på grund av att det är så himla strömt. Du skulle ju fiska gädda. Ja, och jag har dragit på en. Jag tror det är en fin öring. Oj, oj, oj. Fightas som bara den. Ja, det här är svinkul. Åh! Kolla! Är du på hova? Ja. Oj, oj, oj. Nej, jag har också en! Vad är det som händer? Nej! Öringfiske! Vad är det här? Vi skulle fiska gädda ju! In i gris! Ja, det här är ingen liksom 600 gram utan det här är en bra fisk. Ja, min är hyfsad också alltså. Kolla, han bara sticker ju. Är det gäddmaten vi fångar här nu för gäddorna? Vi tar dem för gäddorna. Alltså de är så starka, de ger sig liksom inte. De bara härjar. Fin öringen då. Titta min. Det här är ju fin ju. Det är kul det här ju. Skulle du fiska gädda? Jag vet, men Filip fick en öring så jag tänkte, ja men jag kastar väl ut då också. Kanske ett stim och då bara... Här har vi den. Fin liten öring. Det var ju fint. Ja, får den simma tillbaks. Hej de här. Ut med betes och hov, ja. Så. Vill du ha hov? Jag vet inte. Oj. Jaha, han här. Öring. Första havsöringen faktiskt på spinn här. Det var ju kul. Skulle köra gädda men det blev öring till att börja med. Du, det här är ju bra gäddmat Tobbe för en stor gädda. Det är fullt av öringar. Det är liksom, det är hur mycket öring som helst. Det är typ stim av öring. Kroka öron så kan vi fiska mer. Ja, det får vi göra. Det måste koka med öring alltså. Det är helt sjukt! Vi måste ju ta några mellankast på gäddfisket här och ta lite öringen för det här var ju, nu är det mycket här. Vad är det här? Är det värsta havsöringsfisket vi har klivit på idag? Ja, det är helt magiskt. Oj, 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 oj! Den är stor! Den är fin! Oj, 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 oj! Jag är under båten och busar här snart. Nej, han sticker igen. Oj, oj, oj. Ja, det här är... Alltså han bara pumpar ut han bara lina. pumpar, ja. Det här är en jättefin havsöring. Det här är på en bit över 2 kilo. Jag skulle nog säga 2,5. Ja, det är nog 2,5. Ja, jättefin fisk. Och som ni ser, fettfena. Vildfisk. Snyggt alltså. Hej då! Jag slängde ut så... På jigg! Ja! Ja, men jag vet att det är bra liksom. Alltså det här är sjukt. Jag satte på en flatnose mini. Och så ett flexhead och sen en liten stinger i stjärten alltså. Nu bara efter kanske 5 kast så hugger du på en öring här. Funkar ju med jigg alltså. Ja, det här vill jag få upp. Kolla! Oj! Oh! Nej! Han är stark. Kom on. Yeah!
På jigg. På jigg! Det här är min första havsöring på Flatnose Mini. Oj, oj, vilket hugg! Vad är det här? Kolla! Flatnose Mini. Gjort i photofish. Ser ut som en liten silvrig löja mött ut med lite ränder. Det är det öringen vill ha. Ja, det här var häftigt, det kan man säga. Och Filip drillar, alltså det är stim av havsöring. Vad är det här? Det hade jag inte förväntat mig. Alltså jag krokar jättebra med de där BKK-krokarna som jag satt på. Och hej! Oj! Och nej, hova nästa. Det är bara dra. Fisk! Nice! Vill du filma Edvin? Nej men va? Filmade Edvins fisk, tog ett kast, högde på för mig kastet efter. Och Filip krokar på samtidigt. Alltså det här är galet. 3 kast på raden när man krokar på fisk. Det är helt sjukt. Och alltså, jag är helt säker på att hade jag kastat ett kast till, jag hade säkert fått på honom. Det roliga är, vi kommer hit ha galet laxfiske på sommaren. Och hit på hösten har galet öringfiske. Vad ska vi göra nästa gång? Och hit på våren har galet gäddfiske. Är det bra size eller? Nej, inte på mitt. Galen, vad hoppar ju? Galen! Ser den här på fettfenan? Det betyder att den är det betyder att den är vild. Annars klipper den botten där. Men Sjukt. titta vilka fina färger. Och det är så sjukt, det bara smaskar på grejerna alltså. Och jag rättar typ 7:e eller 8:e vi får. Vi tar ju typ inga tomma kast mellan att vi filmar här ju. Det smäller ju. Men i med denna ska vi fortsätta ta en till. Fisk! Den är fin! Men jag tar typ 5 kast och det bara smackar till. Och det roliga är att vi tog inte med några havsöringssaker, utan jag tog med mitt göspö. Och Filip! Fjärde kastet! Sjukt! Alltså vi är inga havsöringsfiskare. Är det så här lätt att få havsöringar alltså? Det ska jag nog sadla om. Och jäklar vad den simmar mot mig! De fina så här lite lila är de. Titta här vilken fin öring alltså. De hugger varenda kast typ. Det är ju så himla kul. Också en vild öring. Så det är bra. Vackra fiskar. Ja. Jävlar i spisstoffet! Jävlar! Jag kommer inte vilja komma upp än, den här rackaren. Nej, för den... Det är stort för fan! PB, spinnare. Men det är bra knut i dem. Oj! Lite va? Är det en öring va? Det är en brun, det är smolt ju. Det är sik, det är harr! Det är harr! En harr! Nej! Ja! Du, det här är typ 2,5 alltså. Det här är lätt. Här är mitt nya öring-PB. Det här är en vild öring. Det är en vild öring ser man på fettfenan här. Och den här måste vi ta en snabb vikt på, för den här är tung. Det är inte så galet fin fisk så det är, man kan bara titta på dem alltså. Tar vi en snabb vikt här. Nu har vi blött upp påsen här så att den mår bra. 2,24. Mitt nya PB 2,24. Och de här öringarna är väldigt känsliga så man måste i med dem fort liksom. Så här. Hej då! Kul! Grattis till mig själv! Till mitt nya PB. Örret! Bra jobbat! Bra jobbat!
så himla oväntat att få en harr på. Jag trodde det var en jätteliten öring. Och Edvin han drillar sitt nya PB på öring. Så får jag på denna lilla fina harren. Alltså vilket fiske jag har idag. Harr, öring och gädda som vi skulle fiska har vi inte fått en enda. Det här är liksom helt sjukt Edvin. Stort grattis och vilket fiske! Det här är drömöringfiske alltså. Det är så galet. Det bara smäller ju på. De hoppar och far alltså. Det är så kul. Och harr. Och harr ja. Snart kommer det en lax också. Ja, det kan ju bli en lax nu med snart. Och då får vi åka av på vår utrustning vi kör. Bara kasta vidare. Ja. Vilket tugg! Tugg du gjorde. Vilket tugg! Det var ju spinnstoppe. Det var sjukt. Det är lite bättre va? Ja. Fan vad starka de är alltså. Tänk en sån här, fast 5 kilo Edvin. Då hade du behövt dina gäddspö. Alltså titta sjukt. Nu. Ja! Nu kan det vara så att jag kanske har fått en lax på kroken alltså. Det är helt sjukt, jag sa ju det. Snart kommer det en lax också. Ja, det kan ju bli en lax nu med snart. Och det är nog en lax. Eller vad tror du Filip? Ja, jag tror faktiskt det. Med tanke på att den inte har så mycket prickar och ner till så är det inga prickar alls. Och så ser man näbben där också. Ja, det är en riktig gammal sleten lax. Ja, faktiskt. Men jag tror vi ska ta upp och kolla på den. En lax! Vilken larre! Och den är odlad. Och den är mörk och sumpig. Alltså den är äcklig. Men Kolla här. det är ju inte varje dag man får en spinnfiskad lax på skedrag. Så det är helt sjukt. Det är PB på skedrag på lax. Min första någonsin på skedrag också. Eftersom den här laxen är så mörk så har den gått här länge och då är det inget god att äta. Så vi tar och släpper tillbaka den. Hej då! Om de där små laxarna tar så kommer förmodligen de stora laxarna också ta. För det finns stora bästar här även nu så här års. Då är det grisvarning nu. Jajamän. Idag är de på hugget Tobbe. Det är helt sjukt kul alltså. Det är så himla kul när det hugger bra. Man får liksom adrenalin, man blir varm. Även om det var kallt i morse så spelar det ingen roll nu. För nu har jag adrenalin i hela min kropp alltså. Ser du bara står ju där skaken som trillar ut. Ja, och jag skakar inte för jag fryser utan för adrenalin. På det här betet nu, som en lokal har gjort här uppe i Sundsvall, har jag fått 4 öringar, en lax och en här. Och jag kände på att kroken här, den blev liksom lite trubbig och då vill man ju byta. För tänker man på en drömöring, då vill man att man ska kroka den ordentligt. För sådana här ädelfiskar är det jätteviktigt att ha skarpa krokar på. Så jag tar bara min fjädertång här och byter krok. Och jag tror verkligen på de här krokarna. De är från BKK och vi har testat dem mycket innan. De är liksom sylvassa. Och just denna modellen, BKK Fangs, har de färgat i fluorange. Och det blir liksom som en extra huggpunkt. Så jag ska testa om det fungerar. Men jag tror att det kommer nog leverera. Och jag tror att storlek 8 blir perfekt här. Och här ser ni det också UV-färg. Så det kommer liksom, UV har jag hört ska vara jättebra för öring från alla flugfiskare. De liksom binder flugor i UV, typ Stefan Jensen från Vision och Bauer och alla dem. De säger UV är the shit. Robert Hansson också har jag pratat med, han säger också UV, det är det man ska ha. Så det får vi se nu. BKK kommer garanterat leverera. Men de är sylvassa, man vill liksom inte ens ta i dem. Alltså titta, bara jag nuddar mitt skinn här så bara sätter den sig. Redo att börja grisa sönder igen på öring. Eller lax, eller här. Eller en gädda. Nu har vi fått 16 öringar, en harr och en lax på bara ett par timmars fiskar. Men nu har det inte huggt på en 20 minuter kanske. Så det vi gör nu är att vi plockar upp gäddgrejerna och försöker ta en stor gädda här nu. För det är faktiskt det vi är här för egentligen. Så att ja, det kan ju vara det som gör att öringarna stack iväg. Det kom in en stor gädda och började äta dem. Ska jag rigga upp ett bete åt Filip här. Han är inte så van gäddfiskare så han är lite ny på det här. Så han får låna lite beten av mig här. Och innan vi åkte hit, jag visste att det var mycket havsöring här och att gäddorna äter havsöringar. Så då gick jag in i Photofish, designade upp den här i havsöringsfärg.
Så den här, alltså det här är klockrent här för de här havsöringsätande grisarna liksom. Så den här ska du få prova, Filip. Vad tror du om den? Ja, det här tror jag stenhårt på. Den ser ju verkligen ut som en öring som simmar här nere. Så att vi provar, får vi se helt enkelt. Om vi får ett hugg nu från gädda så tror jag att man kommer bli så himla nervös. Fast så mycket öringar som det går här i perfekt baitfish-storlek för en gädda. Alltså det måste ju gå stora här. Alltså det finns ju inte en enda anledning till att det inte skulle göra det. Och nu fiskar vi ett bakvatten, inte lika strömt. Så jag tror stenhårt på detta. Det är bara frågan om gäddan är på hugget. Jag hade den! Ja, riktigt. Nu hade vi första kontakterna, första känningen. Vi fiskade på ett bra tag. Vi har åkt över för andra sidan älven här, ungefär 2,5 meter med gräsbotten, så det kändes så här, om här är hett. Och så bara slog det till så här och jag bara nu, det här var ett hugg. Men så vi var ju upp och jiggen var helt ny, men det var liksom inga huggmärken i, så det kan vara så att jag gick in i någon fisk också. Men jag är inte säker, för det kändes ändå som ett hugg. Så ja, vi vet inte om det var en riktig gädda liksom, men det får ju upp hoppet lite i alla fall om det här. Där, jag har den! Nu ser vad det är! Jag har den! Det är bara borre. Det är abborre alltså. Vi har fått alla arter förutom gädda. Vad är det här? Borra alltså. Det är inte helt fullt med borra på lodet här. Så jag tänkte att jag sätter ner en sån här, ett öringdrag för att se vad det är för fisk. Och det var ju borre. Så. Ja, det är helt tjockt på lådet på botten här nu. Det är ett lager med abborre liksom. Så jag tar och lägger i denna och sen ser om man kan få något mer. Kul det. Oh jävlar, stor! Ja, gris! Var det gris? Nej men ja. Vad är det här? Vi skulle fiska gädda. Så börjar vi pimpla upp skitfina abborrar. Alltså, nej. Ja, den var också en. Det här är ju ingen liten. Vad väger den? Ett rätt kanske? Nej men typ kilofisk liksom. På pimpel här. Åh kul! Ja, vi släpper i. Det är helt fullt med abborre. Vi kör med de här havsöringsbetarna liksom. Jag funderar på att sätta på en abborre i. Åh vad fin! Åh vad fin! Titta vad fin! Ja, det är klockrent. På öringsbetet. Perfekt. Så vi nu filmar vi ett hugg här på en fin borre. Nej, det var det minsta för idag. Men, Filip har. Ja, den är lite större. Men som ni ser här, den där röda BKK-kroken som satte på det där örondraget alltså. Örondraget alltså. Jag tror de småabborrarna älskar det. Det blir som en liksom huggpunkt där. Det blir som att pimpla. Men nu ska vi liksom ta en stor den här. Ta en stor nu. Titta alltså, ja, på lodet där, det är helt fullt av abborre hela tiden. Vi trodde det var en massa betesfisk, sik eller sådär, men det visade sig vara abborre när vi sänkte ner. Nu kommer Tobbe få en, jag är helt säker på det. Inom 5 sekunder kommer han ha en. 1, 2, 3, 4, 5. Dålig fiskare. Den är bättre. Den är bättre. Vad är det här? Först havsöringsrace. Ja. Helt stört. Sen har vi stördaste abborrracet här. Vi har fått säkert 25-30 abborrar här nu. Och en lax. Och en lax och en harr. Allt utom gädda. Jag tror gäddorna kan vara så sjukt tjocka här. Så Det tror jag också. Ja. Om vi får gädda kan vi ha grym kondis på. Det är bara frågan, detta är ju så himla kul fiske. Men vi ska ju fiska gädda. Ja, vi ska ju det. Så vi kör 5 minuter till och sen så... Sen blir det nöta igen. Ja. Där, fisk! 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 Kan du trycka av anklingen? Nu ska vi se här. Är det en gädda? Det är en gädda! Det är en gädda! Det är en gädda. Ja! Ta hoven! Iväg! Och vad fin den är! Ser du Tobbe? Helt grön och fin. Fick en gädda, äntligen!
Nu blir det intressanta att kolla konditionen på gäddan. Är den tjock eller är den smal? För om man får en tjock sån här liten gädda så kan de stora också vara jättetjocka. Så det ska bli intressant att se. Men den hade fina färger i alla fall. Jag tänkte så här, att vi har kört med naturtrogna färger hela dagen. Färt sikfärgen och naturlig öring. Då så tänkte jag att jag sätter på något onaturligt. Och då blev det en hoppike. Och det levererade efter bara typ 5 minuter. Det är sjukt. Den är stabbig! Alltså, känn på den. Känn på den. Den är stenhård. Den är stabbig, den är fläskig alltså. På en 120 plus. En gädda som är över 120 cm. Som är så här hård alltså. Den väger 14-15 kilo. Lätt. Vad gött att känna att de är hemma alltså. Vi vet att det finns gäddor här nu i alla fall. Detta är det sjukaste fisket till havs. Vi har gädda, abborre, lax, öring, harr. Alltså, 5 arter på spinn liksom. vilken kombination egentligen. Helt sjukt. Dags att släppa tillbaka den här. Den har ju så himla fina färger alltså. Kolla ryggteckningen. Det blir intressant att se om jag har knäckt koden här nu med en annan färg. Och sen så kastar jag faktiskt väldigt nära kanten här. Vi står ju på ett stort bakvatten. Sen precis vid kanten så är det en bra sluttning rakt ner. Kanske där de står. Vi får se. Det här trodde jag inte när jag vaknade i morse, att vi ska ha det sjukaste spinnfisket någonsin. Få så många olika arter. Jag har aldrig fått så många arter på spinnfiske. Jag har fått lax, öring och harr och sen så gädda och abborre. Och sen att gäddan skulle vara den svåraste alltså. Det trodde jag inte heller. Så detta var en himla bra dag. Vi har utforskat nytt vatten och vi är redo inför morgon och går för ännu mer och större gäddor. Och om ni är också intresserade av att åka hit, inte fiska gädda då, men fiska havsöring, ska ni kontakta Bergefossen. Jag kan lämka en länk här nere till deras hemsida. Kan ni kolla in den. Och sen så är det något mer du vill säga, Edvin. Jag vill säga att mina fingrar, de trillar av snart för de är så kalla. Så nu måste vi åka in och ladda för morgondagen för då blir det grus. Och du? Nej, jag säger samma sak. Utan vi åker in och tar en liten bit mat och laddar för morgondagen. Och sen får inte ni heller glömma att gilla filmen. Om ni vill se fler filmer härifrån. Om vi ska fiska lax här i sommar också. Eller öring på våren. Och sen så får ni prenumerera för att inte missa den fiskefilmen. Ha det bra, stor fiskare. Gilla, prenumerera, så ses vi. Instagram-profil i beskrivningen. Tja!